Tillfället i akt och presentera mitt kära band! Till vänster om vi här så har vi en väldigt, väldigt mäktig musiker. Han har skrivit en av mina favoritlåtar, fick jag veta häromdagen. Ge en stor, stor, stor applåd till Jonas Becker! Piano här. Också väldigt, väldigt talangfull kille. Jag vill liksom säga kärfulla saker om dem, men jag har känt dem ungefär 3 timmar. Det är en stor applåd till Malte Hundebo! Och till höger om mig här, två riktigt stiliga män. Inte för att ni är. Till höger om mig här på bas. Vi har känt varandra sedan vi var väldigt små och spelade i skrikiga band. Stora applåd till August Eriksson! Och här på hörnet här, gitarrguden nummer 1. Collapse-stil. Ge en stor varm applåd till Johan Borg! Om ni hört den här låten förut. Som sagt, jag gick upp 2 i morse, flög till ett annat land för att spela för er idag. Så om ni kan göra det med en tjänst, sjung med så högt ni bara kan. Och jag ska lära er hur man sjunger. Så här filmar.